Good morning, guys. So me and Pixie are walking around here. I'm already finished riding Duke. And why we are so early this morning is because me, Niki, and Francois are going to the car show in Geneva. So that's gonna be awesome. Effective this morning, Niki is launching iced tea a little bit while I'm riding Pixie. So afterwards, iced tea is warmed up to go in the forest with me. Now me and iced tea are heading. Now I just finished riding and I'm gonna pick up Francois. We are going to the bank. After that, it's shower and head to the car show. Jag älskar ditt decibel och jag känner samma sak än idag. Även fast jag är din slav, alla gånger som jag drog mig kom tillbaks. Du är rosen, jag är bladen, för evigt är du och jag. Och när du ropar efter mig så svarar jag. Jag svär på mitt liv och på allt jag har. Du är den enda som har fått mig att känna mig svag. Baby, jag svär på mitt liv och på allt du gav. Jag älskar dig för du har gjort mig till en fucking star. Hey, hey, Miss Decibel. Hey, Miss Decibel. Min gust är pipig som tinnitus. Jag diggar hennes inre röst. När jag hör det klart att jag finner röst. Min Cinderella sen jag hittar hennes klack. Har hon kommit över alla kvällar. Aldrig att hon stack. Men grannarna gillar att gnälla, ha. Men hon är sträng som en gud. Så hon svarar med och skrällar när vi älskar. Hörs hon som en pornstar. Det säger bara pap pap som flaskorna i Båstad. Jag känner samma sak än idag. Även fast jag är din slav. Alla gånger som jag drog mig kort tillbaks. Du är rosen, jag i bladen. För evigt är du och jag. Och när du ropar efter mig så svarar jag. Jag svär på mitt liv och på allt jag har. Du är den enda som har fått mig att känna mig svag. Baby, jag svär på mitt liv och på allt du gav. Jag älskar dig för du har gjort mig till en fucking star. Hey, hey, Miss Decibel. Hey, Monica, hey, Monica.
at the car show, and it looks like we are gonna have two Burger King. So very healthy. Burger King, and I'm now going to a Chinese restaurant instead, so it's more healthy. And here you guys can see a lucky cat. Taxi drivers put them in the taxis, and then they say that customers will come. Oh, nobody here. So I got a sweet and sour chicken with steamed rice and a Coca-Cola Zero, apparently from Christmas. I'm gonna finish this vlog with unboxing my new Parlanti passion boots. Parlanti is my sponsor, and I'm very proud to be a Parlanti ambassador. These are the finished boots. They come with an elastic band in the back and in all different shapes and sizes. If you have a short leg that is thick, I'm sure you will find a Parlanti boot that fits you. Or if you have a thin, high leg, they have all kinds of sizes and all kinds of combinations. Not only do they have all kinds of sizes and combinations, but they also have different styles. I love the plain Denver one, but they also have with laces in the front and even some shiny leather on top. Parlanti is the best.